ni kan alltså kanske få köpa en serie av honom. Han har med sig några stycken. Han spelar en liten didgeridoo med lite effekter kommer han använda. Han kommer improvisera. Och kanske inte bara, utan man har en bas som man går efter. Didgeridoo heter ju egentligen Jirdaki, vilket inte många använder. Och säger man det så vet man kanske inte vad det är. Men Didgeridoo och John Hardin, en varm välkomnande applåd. Sätt.